Onsdag morgon och jag är på väg ut och ska köra lite tröskel på morgonen här innan jag ska vara på stadion vid 12-snåret ungefär. Det har snöat väldigt mycket faktiskt. Det kom igår snön och ja, det är några pratar om en halv meter, men jag vet lite tveksam om det verkligen kom så mycket, men 3 decimeter alla gånger. Ledigt, säkert 4. Så jag bara hoppas att spåren är fasta nog att skate i. Vi får se det när vi kommer upp helt enkelt. Men det är ganska kallt ute, så förhoppningen är att det har frusit ihop bra här när de har kört. För det antar att de har gjort. För det var de så illa tvungna att göra. Men ja, frukosten är äten, kaffekoppen är urdrucken, så vi gör så här att vi snurrar upp till stadion istället. Det blir ju ingen tröskel av det här. Jag löpte upp till stadion och ja, jag känner mig inte pigg helt enkelt, så då fick det bli distans istället i detta fantastiska vinterlandskap. Mina stavar är 105 cm långa ungefär, eller ja, de är det, och så ungefär halva stavlängden snö var ute på myren på Torråsen på cirkus 75 cm då. Det är fint. Det är äckligt fint att åka just nu, även om det är lite löst. Jag har inte hunnit sätta sen riktig naturstund här i den dumpen som kom igår. Men det kommer bli hur fint som helst med det här året. Jag har satt sig ordentligt. Jag ska egentligen bara ta mig hem. Sen är det lunch. Sen stadionbutiken. Var det full rulle? Eller inte? Tillfället är ensam här i butiken. Mats är ute och rastar sina hundar. Jag tar hand om ballabiten. Men ja, det var det. Om det inte kräksnör så är det för kallt istället. Nu är det inte vrålkallt ute, men 13,5 är tillräckligt för att skrämma bort folket. Istället får vi fixa med nyleveranser, stavar, stavrör, vallor. Och försöka göra det man inte hinner annars när det är folk här. Men jag har nött på er hyfsat. Och sen om tid ges så ska jag fixa mina egna skidor från helgen som var. Men det är nedprioriterat, så vi sköter en vanlig rullansen under tiden. Torsdag morgon och vi satt på tröster idag istället. Istället för igår då. Här är piggare idag. Mycket piggare. Så det är... Det kan nog bli alldeles kanon, tror jag, faktiskt. Inte riktigt så kallt som det hotar att bli. Det luktar ner till 19 minusgrader här på morgonen. Det är väl en 12-13 kanske. Det är lite mer mänskligt. Så... Ja. Ska göra det bästa av det här i tanken. Här blir den 4-5 gånger 10 minuter. Lade om för ny fart jag kan sträcka. Det är egentligen det som är tanken med den här veckan. Men ja, det blir ingen film från det här i och med att det är bara jag och skidskyddar ute. Men
Vi återkommer efteråt, oavsett. Trösklar färdiga. Och nu ska jag egentligen bara ta mig hem. Ja, men det tycker jag funkar fint idag. Man bortser från att högerskon tryckte illa över stortuleren där, men alltså jag fick kläm på det till slut. Släppa oss lite på snörningen och flytta på en gällkudde som var där också för att avlasta. Det blir bra slut. Men 5x10 är gjort. Ska egentligen bara hem och käka lunch och sen är det upp dit. Nu ska vi försöka utnyttja den här snön som kom i tisdags eller vad det är. Och göra något bättre av den. Jag la ut på min Instagram häromdagen med lite förslag på vad jag skulle göra. Och ett vanligt förslag var en snösoffa. Som framförallt då är tänkt för vårvinterns kaffestunder på morgonen. Jag har ju morgonsol här uppe och jag ska helt ärligt göra ett försök nu faktiskt att få till det. Så tanken är att göra den där längs med kanten. Så vi får se vad det blir av det här. Jag vet inte hur bra det syns här, men det är en start i alla fall. Så får vi se, det blir vansinnigt varmt faktiskt. Men ja, det blir ändå helt ok så att säga. Jag bara hoppas att kylan gör att det binder ihop lite bättre. Och så, ja, får hoppas på en fin vårvinter sen då. Och kanske lite mer snö som man kan fylla på. Och gör lite andra roligheter. Men det är en start. Nu ska vi träna igen. Trots de här 4 timmarna på förmiddagen. Ingen dum start på en lördag morgon. Man blir utlurad klockan 7:15 för att herr Karl ska jobba. Men jag kan ändå inte klaga. För att citera min kära far. Man kan inte vara bättre än så här. Det går inte att vara bättre. Bättre kan man inte vara. Hej! Hallå! Gör du bra? Ja, helt enkelt från. Det är roligt i alla fall. Värdigt en lördag morgon. Fint tidigt. Ja, för att bli upptvingad klockan 6 för att gå ut och åka skidor så har jag inte mycket att klaga på. Nej, det är en jättekring. Jag ska säga att jag blir faktiskt inte upptvingad. Jag går gladeligen upp så tidigt. Ja. Kanske
Det här är en söndagsmiddag. Pizza, hemmagjord. På den är det tomatsås, mozzarella, parmaskinka och pesto. Mitt emot sitter lilla syster. Jag klagar inte på maten jag får här. Äter du sånt i Stockholm också? Varje dag bakar jag egen pizza där. Eller inte. Det ska tilläggas också att vi håller på att göra ett bröd också såklart. Vi har inget kvar. Och det, så kan det inte vara. Och jag köper inte bröd, utan jag bakar allting själv. Så därför måste man hålla igång helt enkelt. Men, ja, vilodag idag. I alla fall för mig, Frida var ute och åkt skidor. Ja, min, ja, det var kallt. Det var svinkallt. Jag höll mig inne på stadion. Det var körigt nog att köra intervaller igår. Eller de här kortintervallerna som du såg innan. Men Fia skötte sig bra, filmade bra. Filmade jag vadå? Jag åkte intervall igår. Jaha, gör det. Så filmade du. Gjorde jag. Om du minns, eller föreslår så mycket att du inte minns. Klart. Nej, jag minns. Ja. Jag är bästa kameraman. Faktiskt, jättemycket med sånt. Nej, men jag har inte så mycket mer att säga nu. Utan det var egentligen bara stänga igen veckan. Tror jag. Eller? Så konstig vinkel. Varför? Du filmade alltid så här snett underifrån. Okej. Okay. Ja, men vi kommer ha med på det. Ja. Nej, men vi stänger igen veckan och så kör vi Torsby nästa vecka. Det är Sverige Cup. Det ser vi fram emot. Hoppas det går lika bra som förra tävlingen. Så, vad pekar du på? Ingenting, jag gjorde bara så, gester. Så vi stänger igen veckan i med det. Och ses nästa vecka som innebär fartblock, Sverige Cup och Torsby som inte är tunnel. Tja!